två dagars arrangemanget Kramfors Pride nådde på lördagen höjdpunkten i och med den traditionella paraden, ackompanjerade av bland annat Mamma Mia och lite fågelsång, vandrade tåget genom Kramfors under mottot Happy Pride. Hej alla Kramforsbor och alla andra. Man måste ju börja så här. Jag har gjort det ett par gånger under varvet, så att jag vänklar bort den här också. För två år sedan, då stod jag där borta på vagnen som vi precis har gått bakom och höll ett tal. I år så står jag här på torget. Min bror. Det är, om ni ser omkring, ett oerhört fantastiskt torg. Som ni vet, ni som följer Musikhjälpen, där får man ju alltid höra Kärlekens torg och allting sånt där. Men det har ju de snott. Det har de tagit. Så jag tycker att när vi har Pride här, då tycker jag vi pratar om acceptansens torg. Alla människors rätt att vara den de är, leva med den de vill, älska vem man vill. Oavsett någon annans åsikt. Vi står här idag för att visa denna acceptans. Vi har gått, jag för mig att vi har gått Kramfors Pride i 4 år. Jag missade i fjol tyvärr. Vi har några stycken som har varit med och dragit igång. Jag ser dig Maria. Jag ser dig. Jag tycker det här är oerhört viktigt. Ni kommer ihåg för några månader sedan när Ida fick sin Pride-flagga bränd på sitt hus. Det visar på att han som föreläste igår, som heter Filip, han pratade om att lagarna finns, men det räcker inte. Normerna och hur vi ser på varandra måste förändras. Och det gör vi tillsammans, oavsett vem vi är, vad vi tror på eller vilken ideologi vi följer. Så gör vi det här arbetet tillsammans. Och det visar Pride idag. Det är flera politiska partier. Polisen är här, LO är här, kyrkan är här. Det visar på samhörighet, styrka. Och det är när vi gör det här tillsammans vi kan ändra de normer vi behöver förändra. When you're sure you don't care.